Ja, men jag tror att det här var 2012. Jag var rätt så ung. Jag hade en väldigt officiell pärm i händerna. En röd kappa på mig tror jag. Och så gick jag in i en byggnad som såg rätt så farlig ut. Det stod tingsrätten. Och jag höll i min pärm och jag skulle in och jag skulle redovisa min konkurs. Jag heter Mira och det här är min fuck up. När jag var 24 så hade jag redan haft ett företag och lagt ner ett företag. Och bestämde mig att det var dags för att starta ett till företag. Och det här var en dröm jag hade. Och jag ville starta en butik. Jag har faktiskt lekt butik ända sedan jag var liten. Sån där lek som man gör. Stoppa saker i påsar och stå i kassan och sådär. Och jag tror inte det var det som inspirerade det. Men jag ville väldigt gärna göra någonting eget. Och eftersom jag är halvindisk så hade jag kontakter i Indien och fick en idé om att jag ville ha en butik med indiska produkter. Det här var ju bara en dröm i början tills jag började prata med min pappa om det och jag tyckte det var en kul idé. Och av någon anledning så var han så bra och snäll att han peppade mig. Och eftersom han då är den som är från Indien så hade han en kontakt där, en gammal skolkamrat till honom som var en väldigt rik indier. Och då sa min pappa till mig, men vi kan väl kolla med honom om han vill investera i en butik i Sverige. Och hela grejen lät ju egentligen väldigt otrolig. För varför ska någon vilja kasta pengar på en liksom? Men det fanns någonting i den här positiviteten som pappa hade som peppade mig. Och det fanns någonting i mig som var den här unga naiviteten tror jag som var positiv. Att jag tänkte att jag kan ju göra precis vad som helst. Det är klart att jag kan göra det här. Och som tur var så sa ju då Ramesh som blev vår investerare ja till det här och bad om en affärsplan. Och då spenderade jag några månader med att göra research och skriva affärsplan. Och sen åkte pappa och jag till Indien och träffade honom. Och vi kollade på inköp och vi kollade på hur produktion görs i Indien och hur man är medveten när man handlar från Indien. Det var ett himla äventyr att åka runt där. Och Ramesh gav vi oss chansen att få starta detta företaget och göra det till en verklighet. Och i början pratade vi om att starta en kedja och verkligen göra det här seriöst. Och vi hade en 3-årsplan. Och vi körde. Jag åkte tillbaka till Indien själv och åkte på inköpsresa en gång. Och jag åkte tillbaka en annan gång med min bror också och gick på stora mässor och träffade de som handlade in produkter till typ kappal och indiska. Och det var en helt annan värld liksom. Och butiken var i Malmö. Det var en jättefin liten butik. Och det var fantastiskt. Hela familjen var involverad. Min bror Max gjorde liksom hemsida och nyhetsbrev och hjälpte till att snickra ihop butiken. Och nu låter det som det var ett hemmabygge. Det var det verkligen inte. Det var jättefint och proffsigt och snyggt. Och, alltså något av det bästa jag gjort. Faktiskt en av de saker jag är mest stolt över. Av allt jag har gjort. Och väldigt, väldigt glad. Och nu blir jag helt emotionell. Att ha fått göra det med min pappa. För att han är inte kvar längre. Men han var så stolt. Och han tyckte det var jättekul. Och nu måste jag samla mig lite. Ja, alltså missförstå mig rätt. Det är inte så att jag är ledsen över någonting som hände. Utan det är verkligen bara att jag är stolt över det vi gjorde. Och jag saknar min pappa. Och han var så stor del av det här projektet. Men han är också så stor del av att jag har lärt mig så mycket. Ja, men jag är jättestolt. Och jag jobbade jättehårt. Det gjorde ju alla som var involverade. Det som hände var ju att min investerare, som jag ändå tyckte var väldigt, väldigt seriös i början och brydde sig mycket. Det kändes som han nog tappade lite ork. Och han kanske hade 13 andra sådana här projekt samtidigt. Så det var nog inte så att mitt var jättespeciellt för honom. Men det var ju speciellt för mig. Och plötsligt så började det liksom sluta komma pengar. Och sluta komma varor. Och pengarna är en sak där man inte betalar sig själv. Men man betalar sina anställda så långt man kan. Men en butik utan produkter blir väldigt, väldigt snabbt tydligt att den är väldigt tom. Så vi hade många diskussioner om det här. Och jag hade precis varit på en inköpsresa i Delhi på en av de största mässorna som finns i världen. Och tanken var att vi skulle köpa större kvantiteter för att kunna ha en
webbshop och sälja mer och alla de här smarta grejerna man faktiskt ska tänka på. Och åkte dit och kom hem med intentionen, en hel lista av saker jag skulle beställa. Och sen när jag var i Indien så bodde jag hos honom och han sa ingenting och allt var bra. Och sen när jag kom hem så sa han, nej förresten, du får inte beställa från den här mässan. Och då stod jag där i min halvtomma butik och bara, men jag har ingenting att sälja. Vi kan inte fortsätta så här. Och av någon anledning just då så satt jag också och väntade på att skriva på ett kontrakt på en lite större butikslokal. Och då måste man binda sig på 5 år. Och det var någonting som liksom gnagde i mig och jag kände att men jag kan inte skriva på det här med gott samvete. Och man ska veta om honom att han var en väldigt respektabel, cool äldre man, indier. Man hade mycket respekt för honom. Han pratade på ett sätt till en ibland som att jag jobbade för honom liksom. Och jag jobbade väldigt hårt för att vi skulle vara jämlikar. Fast jag var en ung tjej. Och jag tycker det är mycket respekt för honom för att han gav mig chansen. Men jag stod i alla fall upp för mig själv till slut. Och sa till honom att jag kan inte göra det här längre. Du måste välja. Antingen gör du det du ska, skickar de pengarna och de varorna som vi behöver. Eller så lägger vi ner. Och så förlorar du den här miljonen eller vad det kan ha varit som han la in i företaget. Och för honom var nog inte det så mycket pengar. För mig är det jättemycket pengar. Så han sa nej, men vi lägger ner. Och på riktigt så var jag faktiskt väldigt lättad när han sa så. Inte för att jag ville lägga ner, för det ville jag inte. Men jag ville inte fortsätta som vi gjorde. Jag ville kunna liksom fortsätta betala mina anställda och kanske ta ut en lön själv. Och jag ville ha en butik som fungerade. Om inte han var i det så skulle det aldrig gå. Och jag vet att pappa, han ville så gärna och han kände nog ansvar för att det var hans kontakt från början liksom. Han var väldigt besviken. Så han ville hjälpa mig med pengar. Min familj är inte jätterik. Så han ville ta lån på huset. Jag tror till och med att han tog ett litet lån som vi pushade in i företaget ett tag innan vi förstod att det var helt hopplöst. Men jag insåg att han skulle inte skicka fler varor. Då sa jag till pappa, du får absolut inte ta mer lån och vi ska inte lägga in mer av våra pengar i det här. Det gör ingenting att vi lägger ner. Och då kom jag ju till den här konkursen. Hade aldrig haft en erfarenhet av det innan. Ordet kändes väldigt stort och tungt. Jag visste att det var det enda sättet att komma ur hyreskontraktet. Och jag kände mig som en sån skurk. Men jag hade samlat ihop allting väldigt fint i den här pärmen. Så när jag skulle träffa advokaten och gå till tingsrätten så hade jag den här antagligen färgkodade pärmen, om jag minns mig själv rätt. Med liksom olika så här flärpar och allting, alla papper jag tänkte att de skulle behöva. Och så kom jag in och jag var liksom nervös och så lämnade jag över den här pärmen. Det var 2 advokater, en kvinna och en man och lite andra människor i rummet tror jag. Och så, jag var så nervös och det kändes ju så hemskt att jag tog upp allas tid med den här skämmiga grejen. Och så tittade de på mig och så låg de och så sa de, det här är den gulligaste konkursen vi någonsin har sett. Den är så välorganiserad. Kom här med din pärm liksom. De historierna vi hör hela tiden är så här, nej, bokföringen brann upp eller vi hade översvämning och och jag vet att jag blev så lättad när de sa det, för jag tänkte att okay, jag har i alla fall gjort den bästa konkursen man kan. Så det kan man ju vara stolt över kanske. Jag tycker inte konkursen i sig är en fuck up. Det finns säkert mycket man hade kunnat göra annorlunda, men ingenting i sig är en stor fuck up. Det som däremot kanske var en fuck up, eller det som har satt sina spår i mig, är väl rädslan att misslyckas. Och hur ser det ut utifrån? Även om man hela tiden säger att jag bryr mig inte så mycket, så är det klart att det känns. Och jag har lagt ner 2 företag nu. Och innerst inne har jag alltid känt mig som en entreprenör.
Och när jag la ner butiken då gick jag till ett vanligt jobb och det har gett mig väldigt mycket. Jag har jobbat som marknadsansvarig väldigt länge nu. Det jag har insett är att jag funkar som en entreprenör oavsett om jag är anställd eller inte. Så varför ska jag inte lika gärna bara göra det? Och den enda som stoppar mig är ju jag. I flera år nu, tror jag. Att det är jag som har stått i min egen väg. Och det är väl en fuck up. Som jag tänkte göra någonting åt. Så nu har jag skickat in papperna. AB. Och det är inte det att jag inte är rädd längre. För det är jag. Men jag är trött på att vänta. Och jag tror att det är dags nu. Tack.